Hej, jag heter Olle och jag går i klass 60 i Järla skola i Nacka utanför Stockholm. Jag tänkte visa lite bilder från ett av våra NO-projekt som vi gjorde i femman. Det började med att Hasse kom till vår klass och berättade historier som hade med fysik och kemi att göra. Sen fick vi börja göra lite andra saker själva och läsa och skriva dikter och göra pjäser och sånger. Vissa ritade bilder. Vi delade upp oss i grupper och gjorde olika pjäser om olika personer. Och här ska ni få några smakprov om hur det kunde se ut. Den grupp jag var med i gjorde några scener som handlade om hur Luigi Galvani uppfann batteriet. Nu är det slut den här gången, men glöm inte att se nästa avsnitt av chockerande nyheter. Da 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 da! Det här är en pjäs som handlar om hur man upptäckte magnetismen. En herde som letade efter ett bortsprunget lamm gick in i en grotta med sin käpp som hade ett metallfäste och käppen fastnade i taket. Han var väldigt förvånad och sprang hem till byn och berättade för alla om det här. Och den byn heter Magnesia. Den här pjäsen handlar om hur vissa trodde att stjärnorna blev till. Det var en kung för länge sedan som skickade ut sina bågskyttar en mörk natt. Här är några scener från en pjäs om en elektricitetsmaskin. Det blir en sån kraftig blixt så att det börjar brinna. Det här är Johan som ska föreställa Otto von Guericke. Han hade uppfunnit en vakuumpump. En morgon hade han glömt sin väckarklocka i vakuumpumpen och då försov han sig. Basketbollen ni ser ska föreställa de magdeburgska halvkloten. Den här pjäsen handlar om ett fotbollslag som spelar en match i ett fruktansvärt oväder. De ställer sig under ett skydd, men precis då slår blixten ner och vissa får föras till sjukhus. Hej Louise, vad heter du? Ja, det var bra Louise. Så, nu är det så här va, att du känner hur jag har kroppskontakt med dig va? Och det är absolut ingen fara för jag finns här i din närvaro. Känner du hur jag... Det röda och det vita, det drar sig till varann. Det röda och det vita, det drar sig till varann. Precis som en kvinna och en man. Jo, hej! Hej! För länge sedan det fanns en sten som en man hittade bakom en gren. Han gick in i en grotta som såg ut som en potta, men en sak han inte vet. Var att grottan var en magnet. Den där stenen som mannen hittade bakom grenen. Det var något konstigt med stenen som mannen hittade bakom grenen. Men det kan väl du alldeles själv komma på. Hej då!